Sam, din dotter. Jo, det är det. Hon har gett upp sin snatteri när jag är på stan. Sen dess har jag faktiskt inte snott någonting. Inte förrän jag kom hit till skeppet såklart. Då blev det liksom som en sport igen att ta massa saker. Det ringer. Ska jag svara? Okej. Hallå? Hej, är det Ellie? Hej. Var ringer du ifrån? Jag ringer, alltså jag bor i Malmö men jag ringer från Alstorp. Och jag har lite, vad kan man säga, råd till dig som du kan göra för att inte vara så deppig. Jaha, vad kan jag göra för någonting? Du vet att de andra håller ju på att fånga den där utomjordingen eller vad man ska säga. Men du kan försöka fånga den för då kan få dem ge dig massa uppmärksamhet. Och så kommer du liksom vara i centrum och då kommer de inte tycka om dig och inte liksom tycka att tänka på att du snurrar massa saker från dem. Utan de kommer ju mycket, mycket mer tycka om dig eftersom du tog. Så jag ska fånga fripassageraren? Eller så kan du bara göra någonting, alltså så du inte är så rastlös, så du inte tänker på det så mycket. Ja, det är ju jättebra. För jag bara tänker på det här hela tiden, jag kan inte tänka på någonting annat. Det bara går runt och runt i huvudet och sitter där och gömmer mig. Nej, men det ska du inte göra. Ska jag inte? Nej, du ska göra en massa andra saker. Annars blir du bara ledsen. Mm. Du ska ju hänga gubbe, sa du? Ja, eller spela kort eller någonting. Okej, ska jag göra? Det blir nog bra. Okej, hej då. Hej då. Det ringer igen. Hallå? Hallå? Hej. Hej, det är Joakim. Hej. Var ringer du ifrån? Pålsboda. Pålsboda. Ja, och hur gammal är du? Mitt emellan 10 och 11. Ja. Du, jag sitter här och är ganska så ledsen. Ja. Du kanske har något tips på vad man kan göra då? Nej, jag har inget som du kan göra, men jag tycker att varför ska du deppa nu? Du kunde ju deppa före. Före jag berättade? Ja, för att jag tycker att här, en del började deppa före. Då trodde jag, då tänkte jag, varför skulle du deppa nu då? Ja, men nu är det ju för att alla tycker att jag är en tjuv. Och... Nej då. Tror du att de sa ju det förut? De sa det, ja. Du tror att de tycker om mig ändå? Ja då. Tror du det? Ja. Vänta lite. Du har inte möjligtvis sett våra sparkcyklar, eller? Jo, det har jag faktiskt. De är bakom P.O.s sängmodul. Hallå? Ja, hej. Jag vågar inte ens titta på dem. Hej. Har du tagit någonting någon gång? Nej, jag har bara tagit från lillebror. Från din lillebror? Ja. Vad tog du då för någonting? Snask. Snask? Ja. Hur kändes det då? Nej, det gjorde inget. Det gjorde ingenting? Det känns inte. Han är lillebror. Och gör inget. Men som här, och tänk om du hade tagit från dina kompisar som jag har gjort. Tror du att det skulle ha känt? Ja, då skulle jag skämmas. Nej! Nu gör du så att jag skäms igen. Oj, du, det ringer här igen. Ja. Okej, men tack för att du ringde. Okej. Det är faktiskt sant att det kanske är lite bättre när man har sagt det. Så känns det lite... Okej, du, jag måste svara. Ja, då. Hej då. Hej då. Gud vad det ringer. Hallå? Hallå? Hej. Vem är det? Viktor. Hej, Viktor. Hur gammal är du? 11 år. Ja, var ringer du ifrån? Örbyhus. Ringer du också för att säga någonting bra till mig, eller? Ja. Vadå? Att du kan dricka mjölk. Att jag kan dricka mjölk? Ja. Jaha, varför då? Jag har gjort snabbt en gång för min storbror, då drack jag efter det.
Så då, så då om man tar någonting så ska man dricka ett glas mjölk efteråt så känns det bättre? Ja, eller dricka något. Vadå, för då, då, vad är det som händer då? Då jag känner mig bättre. Du känner dig bättre? Lite bättre. Okej, okay. Då ska jag gå och ta lite mjölk så kanske... Vadå, glömmer man bort att man har tagit någonting efteråt eller? Nej, det kanske man inte gör, men det, jag vet inte om det funkar på alla, men det gjorde det för mig. Okej, och slutade du att ta saker sen efter det, eller? Ja. Så du tog en gång och sen så drack du glas mjölk och sen så blev det bra? Ja. Då kanske det är som någon slags medicin för mig. Mm. Men om det var som medicin för dig, för du slutade ta saker sen? Ja. Ja, det ska jag pröva. Okej, men det hjälper ju mig. Finns det någonting jag kan göra så att de andra börjar tycka om mig mer igen? Du kan vara extra snäll och så, eller så kan du ge något present eller någonting till dem. Okej. Mm. Jag tänker bli jättesnäll nu. Jag tänker aldrig mer säga någonting elakt i hela mitt liv. Och särskilt inte till dem. Har du någon present? Har du någon förslag på någonting som jag kan ge? Ja, jag vet inte. Vänta, jag ska kolla lite min väska. Vänta. Jag ska se om jag har någonting som jag kan ge. Svårt att hitta saker. Åh nej. Kolla vad jag har här. Det här är mina snatteripåsar. De är fulla med grejer som jag har tagit från olika affärer. Men de grejerna kan jag inte ge bort. Jag vet inte någonting om det är något som killar kanske vill använda. Kan vi? Jag ska kolla. Nej, men du, jag tror inte det är något bra för de kommer se att det är saker från olika affärer så kommer de att säga att det är det som jag har snott. Mm. Nej, det är nog inte så bra. Vi tar bort dem. En hästritbok kanske. Nej, det gillar nog inte heller. Kan inte komma på någonting annat som jag skulle kunna göra eller så? Nej. Frukost kanske? Jag skulle kunna göra sån här överraskningsfrukost på sängen. Ja. Det är jättebra. Kan du göra en efterrätt? Ja, frukost och sen efterrätt på det. Ja. På en jättefin bricka sådär. Och sen så går jag upp jättetidigt. Mm. Ställer skeppsdatorsklockan och så väcker den mig och sådär. Ja. Okej, det ska jag göra. Det är jättebra. Jag ska börja planera för det här redan nu. Jag ska gå till kolatom föräldrarna och få fram lite grejer. Mm. Okej? Ja. Men tack så jättemycket för att du ringde. Mm. Det känns mycket bättre nu. Okej? Mm. Hej då. Hej då. Tack för att du ringde. Hej. Bra, nu känns det faktiskt bättre. Nu ska vi se här. Äsch. Jag tror jag ska göra någonting med de här.